Ja, god morgon, dag 2. Vi är fortsatt i Pajala. Här är ett nydeligt väder, delvis skyar. Vi ska nu, klockan är nu 10:45 och vi ska börja göra oss klart att köra mot Finland och upp mot Kautokeino. Bara vi får alla vakna först. Vi har spist frukost tidigt i morges då. Och ta oss en liten kvill, så vi har god tid idag. Så här är då hotellets median. Väldigt okej hotell, 590 per rum för natten. Helt okej. Bra frukost och rent och pent. Så vi ses senare.